Här har vi Fjällpulken Drypack. Det är en vanntät tursäck. Den kommer i ett solid, gott och tjukt 500D PVC-material. Det är tejpa, sömmer och glidlåser. Den har ett behagligt bäresystem. Det är en glidlås på sidan av säcken. Den är i tillgång till en stor och god lomme. Du har en roll-up på toppen för att locka den ordentligt. Den kan du locka både som en vanlig packsäck eller du kan bretta ner på kanten och fästa den i spännen där. Du har egen lomme till märkelapp. Den vill flyta hvis den inte är packad för tungt. Då är det fint för de som fångar den upp längre ner i älva att de vet var den ska. Justerbar bröstrem. Och du har ett avtagbart hoftebälte. Öppnar det, drar ut. Det är mycket EVA-material i ryggen. Så Fjällpulken Drypack, en kjempetøff säck som du brukar lika fint till fjälls som till kano, kajak eller i byn till laptopen eller andra ting du må hålla tørt.